Roger Forsberg, det är dags för sista hemmamatchen i Allettan, jubileumsmatch. Vi har jubileumströjorna bakom dig. Kallinge väntar. Det blir en tuff nöt där också. Ja, såklart. Ett bra lag. Serieledarna, seriesegrarna är här efter, efter de här omgångarna. Det är ju redan klart. Va? Så att, det blir en tuff nöt att knäcka för oss. Va? Men det viktiga för oss nu är ju att vi får ihop laget igen. Va? Efter alla skador och sjukdomar som vi har haft. Va? Och, dessutom kommer in några nya killar också som ska in i det här och tas hand om på det sättet både utanför och på rinken såklart. Så att vi har ju en hel del jobb att göra, va? Men det känns ju bra att vi har fått in lite killar också. Ja, Fransson och Kalib Ibrahim, båda från Mörrum. Vad känner du till om dem? Nej, men två bra spelare. En stabil back, tvåvägsback och en forward som jobbar hårt, som kan spela både boxplay och powerplay. Har varit med och burit Mörrum den här vintern på ett bra sätt. Va? Så att, det är två bra spelare som vi får in här. Och framförallt så breddar vi vår trupp också. Framförallt nu när vi är skadeskjutna med mycket skador och sjukdomar som sagt. Och får vi in frisk blod här och lite energi. Och sen så när alla kommer tillbaka så får vi in en bättre konkurrens också. Ja, är det inte lite psykologiskt också att man får in ny energi i gruppen? Jo, det blir så när man är dränerad på energi, va? Med 7-8 man borta de senaste 3 matcherna här, va? Så är det ju tufft för de killar som får bära mycket istid. Va? Så att, det blir ju positiv effekt i alla riktningar. Va? Så att, men nu är vi där vi är. Va? Vi får ta hand om de här till att börja med och sen så får vi se till att läka ihop de som kommer tillbaka från både skador och sjukdomar och så går vi därifrån. Men skadelistan och sjukdomen, den har minskat i alla fall? Ja, den har minskat. Så är det. Och nu är det ju mera en normal situation inför matchen imorgon. Va? Men det är klart att det är några som har legat sjuksängen i 7-8 dagar och bara har 1,5 ispass i benen. Så att det är klart att alla är ju inte i matchform på det sättet. Va? Men vi får spela dem i form. Vi har ingen annat val. Utan det är ingen mening att hålla på hanen där. Utan, vi använder de spelare som är tillgängliga. Kallinge som sagt som vunnit Allettan redan, kan det vara att ni får utnyttja att vilja slå klass kanske? Ja, så kan det vara ibland, va? Och vi har ju mött Kallinge 3 gånger i vinter och vi har vunnit 2 och förlorat 1, va? Så att, vi är ju definitivt inte slagna på förhand, utan vi ser fram emot matchen imorgon på ett positivt och bra sätt och ska göra en bra avslutning här. Och vi gå för 3 poäng imorgon, va, och dramatisera till serien i sista omgången. Va. Då kommer det vara hårt om de här 3, 4, 5, 6 platserna inför sista omgången. Va. Och det är vårt mål att ställa till det läget. Ja, det är viktigt att få ett bra utgångsläge. Ja, för man får ju en ranking med sig in i playoff-äventyret. Ja, precis. Va. Och det är ju, nu vet man inte vart man hamnar, va, och man får ju ta det därifrån. Va. Men vi går för tredjeplatsen fortfarande eftersom den möjligheten är öppen. Va? Vi har ju inte alltid egna händer, va? Men vi ska göra det vi kan för att påverka det. Och så säger vi till folk att de får gå in på Tradera och buda på de här snygga jubileumströjorna. Ja, precis. Amen. Det är bara att slänga vägen 500 där, så att, ligger man bra till. Vi säger stort lycka till imorgon. Hoppas det blir 3 poäng till tröja. Tack så mycket.